aanbidding verwijt. U kan de heer Hadjan stond hier vandaag. Niet supporter, maar stelt dat dat mij voelt met een troep om mij heen. Nu heeft mij stora delen van mijn självförtroende som har tagit mig hela vägen ut i Europa och tillbaka till klubben i mitt hjärta, Hammarby. Jag minns som tonåring hur känslan var att kliva ut från södra läktaren på gamla Söders stadion. Blicka ut mot klacken på norr och långsidan och höra sången eka i betongen. Känslan är ensamma idag. Utan er supporter är en klubb ingenting. Att jag står här för sista gången inför er alla är väldigt svårt för mig att ta in. Det är väldigt känslosamt, men samtidigt väldigt vackert. Utan er supporter så hade vi aldrig kunnat skapa den här magin. Tillsammans har vi gjort detta. Jag är evigt tacksam för allt du har gjort för mig. Alla de vinnarna som vi har haft från dag ett kommer jag bära resten av mitt liv. Jag vill rikta ett stort tack till Tifo-gruppen Ultras. Alla ni här som har rest med oss överallt, borta matcher, motgång, medgång. Jag kan aldrig beskriva med ord. Jag är evigt tacksam för allt. Ni är underbara. Ni är överlägsna. Det är bara så. Det finns personer i mitt liv som har betytt väldigt mycket för mig. Om jag nämner alla dessa, då är vi lagom klara till nästa helg mot Östersund. Jag hoppas ni har förståelse. Jag vill tacka min fru Caroline som står här. Hon har gett mig så mycket. Jag har varit med mig hela resan. Mina barn, Leo. Det är du som ska ta över pappas roll.